Nej, ja. Tydligen finns det en sån här övergiven färg, vad var det, färgbod typ. Färgfabrik. Färgfabrik, precis, en sån här skitstor. Och den har varit övergiven väldigt, väldigt länge. Många har varit där och typ så här, ja, förstört skiten. Och den är helt övergiven, så vi tänkte gå dit, utforska stället och ta med på en film. Så let's fucking go, så kör vi. Vi ska möta upp några andra, typ av Teosporre. Och de är här framme, så vi ska, ja, det går vi borta. Ja, oh, fucking, ja, oh, där, piff och puff. Kolla. Tjumman. Det är bra. Tjumman. Vi börjar närma oss. Jag vet inte riktigt, när jag var här förra, eller i höstas, då gick vi bak där. Så, vad fan är det här för jävla undercover? Det är backstage, ja. Nej, det går inte, kolla, det är fan betong. Nej! Nej, vänta, vänta, i nödan. Fuck, vad händer? Ingen av dem. Igenbomma överallt. Nej, jag fick fan inte gå in där. Fy fan, vad läskigt. Oh shit! Det är ett café här bak, som har typ öppet nu. Och caféet är liksom... Man går in. Exakt, det är så här prison break, verkligen. Ska vi in här? Men vi kommer inte kunna komma upp där, va? Eller hur? Hur fan? Finns det en stege eller någonting? Vita byxor var bra val här, känner jag. Vänta, var det inte här det var vatten? Nej. Kolla om du hittar någonting först där inne. Ja, chilla. Okej. Okay. Hittar du någonting? Ja, det är bara tomt. Kan du gå någonstans? Vi kan ställa kan klättra. Ja, chilla, jag kom inte upp där. Chilla, kom ner någon. Eller vänta, chilla, ta kameran. Ta kameran så testar jag, för det är onödigt om vi alla ska gå in här. Det kommer fastna. Och hur kör den där då? Den var fan smart. Ja, det var smartare än Daniel i alla fall. Åh, jävla smidigt. Här, ta kameran. Ta kameran. Vad gör du? What the fuck? Daniel, what the fuck? Är du sjuk? Var det lås? Ja. Åh, what the fuck? Men då, var den där dörren öppen? Ja, den är öppen. Va? Vad var det för något där inne? Va? Var någonting där inne? Nej. Eller alltså, typ olika tankar. Det är lite jävla råttor här. Nej. Jo. Har du mobil på det? Till Lisa. Ser man något? Ja, lite. Där. Kolla ner. Är det vatten där? Yes. Åh, jävlar, det är helt översvämmat här. Åh. Oh. What the fuck? Han då vann såhär custom-jacka. Ja, jag vann såhär Carling, ja, såhär bomberjacka. Jag chillar här. Åh nej, åh nej. Det kom på. Grabbar. Jag bryr sig inte. Det är bra boys, bra boys. Det kommer såhär ägare såhär. Ej, nu kommer det. Här, ta det.
Men vänta, Teddy, jag måste få fixa min kamera. Ser du hur mörkt det är? All right, så nu är vi nära i färgbutiken, eller färg... Vad fan är det för något? Färgfabrik. Färgfabriken. Vi är inne på våningen, eller är det högst upp? Ja. Nej, det är inte högst upp. Det är till våning. Det här är typ högst upp på den här byggnaden. Aha, och vi har tappat bort Jakob också. Ja, vi har tappat bort... Åh jävlar, det är åtta fack! Åtta fack! Men kom så, det här är ju tråkigt. Alltså så var det en dörr som var öppen, så man kan gå in där. Ja, det här. Här är fotoshoot. Niklas, jag gillar inte att det är Niklas. Det är någon som har varit där. Ja, jag tror jag ser någonting. Nej. Har du zoom på eller? Det här är första. Nej. Åh oh, jävlar! Det var... Vad är det? Va? Skit. Vad var det för något? Står det nere. Här? Det står här nere bara, varsågod. Hallå, får vi GoPro? Ja, just det, den ligger här. Okej, vi håller på att utforska stället lite och vi är fortfarande på samma våning typ. Eller vi var på den där totalt. Och det är några här nedanför som ville typ komma in. Undrar vart gången var. Vi bara kom så säger vart gången är. Så typ skett vi då. You watch the world from the place beneath the willow. The willow. Mm. Jävla ungar! Jag lär på att ramla ner i en sån här. Jag vet. I en tunna. I en tunna, så what the fuck. Oh, what the fuck. Du dör. Jävlar. Vi kör det, så nu som marken försvinner. Niklas, Theo. Hoppa dit, parkour. Parkour, boy. Okej, så just nu är vi i någon stor lokal här. Ni kan alla komma. Kom. Ja, och vi ska gå upp i en annan våning nu va? Ja. Just look at that bright light. Believe in the magic. Hela truckan. Bil kan vara truck. The spot is always gonna last. When nothing else makes sense just then. We're doing it. Oh my god. Vad jag ner till. Jag bara stampar rakt i vattnet alltså. Jävlar. Nej. I hallå. Kan inte du göra en volt här? Ja Niklas. Här bara ute. Alltså Russian, crazy Russian. Right, just you in that baseline. We're way past sunshine. Believe in the magic. All right, step into the moonlight. Get into that. Alltså, vi kommer inte upp där då. Maskinrummet. Vi går in här, kolla. Ja. Är det då maskinrummet, eller? Ja, antar det. Ja, Jakob. Det är nu du gömmer sån en liten tomte här.
pappa ser. Jo. Det är fan en trappa ner här. Ja, jag säger det. Så, vi går igenom där. Nu måste man kolla här. Alltså jag är fett rädd att taket bara ska rasa. Alltså egentligen. Det känns lite, det känns så mjukt. Ja. Det går fan ner här. Åh jävlar, jo. Vi här är aldrig vanligt, va? Nej, jag vet. Har ni gått där förut? Jag har aldrig gått där. Här. Ja. Gå till om ni här. Du är såhär behind the scenes på filmen vi gör. En decimeter. Ej, ska jag maska den här? Nej. All right. Nu börjar vi rulla hemåt. Det var fan kul ändå. Nu ska vi bara ner härifrån, eller ut härifrån rättare sagt. Jag vet inte hur det kommer gå. Framtida bilen när den blir varm. Okej, nu är vi klara. Vi har varit här inne i typ, hur länge var det inne? 2 timmar kanske, eller? Ungefär. Ja, typ 2 timmar. Och det var ju typ några där när vi kom och sen kom det några typ nu också slutet. Fast det roliga är att de gick in där, så gick de ut igen. Och så gick de in igen. Det var ju dem. Ja, det var det. Ja, så det var fan lite roligt ändå. Ja, men det var i alla fall den här videon. Hoppas ni diggar den. Om ni vill att jag ska dra till ett annat ställe. Ni kan gärna kommentera andra ställen man kan dra till så här. Jag vet att man kan dra till typ så här, under någon bro någonstans. Jag vet inte vart det var någonstans, men skitsamma. Kommentera ställen om ni vet om som finns kvar 2017. Så kanske vi kan dra dit. Like videon, subscribe om ni är nya. Så, hörs vi i nästa video. Peace.